Ett av de största hoten handlar om ransomware, en typ av utpressning på nätet. Ransomware, det är en skalkod du får in i din dator. Antingen genom att du klickar på en bifogad fil som ligger i ditt e-postmeddelande. Eller att du klickar på en länk som gör att du kommer till en hemsida och då får du en skalkod installerad. Det den gör det är att den krypterar alla dina filer, dina dokument, bilder och allting. Och får dem att du som användare inte kommer åt dem helt enkelt. Och så får du ett meddelande att du ska betala då kanske 3000 kronor för att få de här filerna tillbaka till dig. Vi ser ju hur det ökar och hur det blir mer avancerat. Det vill säga avancerat på så sätt att vi har väldigt, väldigt svårt att kunna spåra den som ligger bakom det här. Efter att konsumenten blivit allt bättre på att skydda sin dator och till exempel inte öppna okända mejl, så varnar nu experterna speciellt för att mobilerna kommer att utsättas för bedrägeriförsök. Mobiltelefonen blir som en betalmedel framöver och det innebär ju också att de kriminella ligorna kommer ju riktigt in sig på sikt också mot den här plattformen, för det är lätt att tjäna pengar. Hur ska man skydda sig mot det? Framförallt där skulle jag säga att det handlar om att man har en PIN-kod på sin telefon. Så att ingen kan ta din telefon och installera någon programvara när du har lämnat bort den.